Välkommen till Excel Rekord, jag heter Boris. För er som är nya för kanalen så är jag professionell folierare, och i den här videon så kommer vi tona med biltematoning. Vi fick riktigt bra respons på förra videon, jag länkar den där nere. Titta på den, vi går igenom grundligt hur man formar, värmer och installerar en riktigt svår ruta på en Saab 9-3. Och det funkar just på alla bilar. När jag gjorde den videon så insåg jag att det som följer med biltematoning är den här lilla skrapan och den här lilla kniven. Och det jag använder när jag installerar vårt professionella verktyg, så då tänker jag så här. Kan man köpa allt man behöver för att göra en professionell installation på biltema? Det fanns inga skrapor. Den enda skrapan vi hade är den här dekalskrapan. Så då freestylade och så köpte lite grejer som jag tror kommer funka, och vi får lika bra resultat som professionella verktyg. Vi kör! Okej, så här har vi mina professionella verktyg. Vi har olika skrapor, vi har en rengöringsskrubb, min filskrapa, den här för att pressa ut vattnet, kniv. Och här är vad jag fixar på biltema. Så det blir lite kompromisser. Skrubben funkar asbra med den här svampen. En vanlig sån här disksvamp. Kostar ingenting. Professionell kniv, biltema kniv. Kniv som kniv. Det viktiga är att bladet är 45 graders blad. Så att när man skär mot glas så repar man ingenting. Den här och de här PET-grejerna fick man modda lite, så det här är en multiskrapa som jag skar av en bit av. Tog lite sandpapper till, och det gör så att vi kommer komma åt i alla kanter när vi har pressat ut vatten på filmen. Vi har en guldpenna och så den här spackel någonting. Jag kommer skriva i beskrivning artikelnummer på vad det är för grejer. Den får ersätta den här gummirakan. Ett alternativ också ifall man har en sån här fönster, vad heter det, sån här fönsterskrap, fönsterskrapa i plast, så kan man kapa av ändarna på den så att man får bara en liten stump så att man kan skrapa av rutan och inte behöver ha hela längden på den här rakan. Mikrofiber. Vi har barnschampo, jag ska förklara alldeles strax varför. Mikrofibertrasa. Så jag är ganska säker på att jag kommer kunna göra lika bra installation som jag gör med mina proffsverktyg, som jag kan göra med de här lite sketchy biltema grejer. Så vi testar. Okej, så för det första vi ska göra är att blanda till såpavattnet. Det här är också från biltema, sprayflaskan, 29 spänn tror jag. Asbra. Så vi har Barnängens babyshampoo. Varför vi använder den är för att den har ingen parfym i sig. Den har inga färgämnen. Det är bara ren, alltså glidmedel för ändamålet. Vi vill inte ha någonting som, alltså vi vill inte ha några konstiga tvålar, använder ingen sånt. Det funkar ju med lite diskmedel. Men för säkerhets skull, den är helt oparfumerad, genomskinlig. Så jag har fyllt upp den här med vatten. Och mängden såpa man använder beror helt på om det är varmt där du installerar, om det är kallt och vilken tid på året det är och vilken ruta det är. Men generellt ungefär så här mycket såpa använder jag. Sen är det alltid en personlig preferens. Så en sån här dutt bör räcka. Känner man att det räcker inte, att det är för lite glid, med att filmen fastna och få för mycket friktion, det är bara att dutta till lite mer. Är det så att man känner att filmen glider runt för mycket och man får inte den fästa, ja men häll ut lite vatten, blanda till, kör in lite mer vatten. Så vi har vårt vatten. Nu börjar vi tona. Så det finns två skolor av toning, de som tar bort panelen och de som låter den vara kvar.
Inget är rätt eller fel. Fördelen med att inte ta bort panelen, det går jävligt fort. Och då stoppar du ner filmen här i. Och du är färdig. Fördelen med att ta bort panelen är att man kan ta bort den här gummilisten som sitter här. Och så kan man få folien längre ner. Vilket gör att när rutan åker upp och ner så finns det mindre risk att den fastnar i att kanten fastnar i den här gummilisten. Plus så kan du med 100% säkerhet se att filmen ligger ner överallt. Medan när du stoppar ner den här i så kan du inte riktigt med 100% säkerhet veta om filmen ligger ner helt och hållet här. Så jag tillhör den skolan som tar bort panelen. Jag gillar det. Det ger mig mycket utrymme att jobba på. Och alla installationer går längre ner än vad listen gör. Vilket jag vet att när kundens rutor åker upp och ner så finns det ingen risk att den drar upp sig. Okej, så oavsett vilken bil du har, om du vill ta bort panelen så garanterar att det finns klipp på YouTube som visar exakt hur du gör, var skruvarna sitter, vart du ska klicka av panelen, vissa dras upp panelen. Så var inte rädd för att ta bort panelen, de är designade för att du ska kunna klicka av dem, ta bort dem, sen sätta tillbaka dem. Och det kommer inte glipa, det kommer inte rasta om du gör det på ett korrekt sätt. Så vi har klickat loss den här panelen. Och det vi vill av är den här gummilisten som sitter här. Och det är det enda som man behöver ta av panelen för. För nu kommer vi åt rutan här nere. Och vi kan få in folien, kanske en sån här bit ner om vi skulle vilja. Och då är vi förbi den här gummilisten. Så att när rutan åker upp och ner så finns det ingen chans att den tar tag i de här delarna. Vilket jag gillar. Så nu hänger vi tillbaka panelen på hakarna här. Vi täcker för givetvis med handdukar här så att inte det kommer in vatten på elektronikskalapanelen. Nu är det såpavatten vi använder så att jag har aldrig varit med om att någon panel som har fått vatten på sig har blivit skadad. Men givetvis ser du att det rinner ner vatten här i. Du har din mikrofibertrasa, torka av det bara så är det safe. Vi använder inga konstiga kemikalier, ingen alkohol eller någon sån här konstigt som skulle påverka panelen. Så nu sätter vi på lite skydd och sen börjar vi med rengöringen. Okej, så som sagt, rengöring superviktigt. Så det vi börjar från är från utsidan. Vi tar ner rutan och så gör vi rent listerna här inne. Har du filt här, sådana här håriga lister, vilket är kanske hälften av bilen som har. Då tar du bara en tejpbit och så tejpar du här och viker över. För då kommer inte det här håret lossna och hamna i toningen. På den här bilen så har vi inte det, det är bara vanliga gummilister. Så kör vi in här trasan i ren ordentligt. Så man kan se att allt det här skulle hamna i toningen annars. Det flyter ut, när vattnet kommer in så flyter det ut och in i toningen. Och då får man fula prickar här på sidorna. Så här börjar vi vår rengöring. Vi gör rent här uppe för säkerhets skull. Men det viktigaste är här på sidorna. Sen tar vi upp rutan lite. Och gör igen den här kanten supernoga. Varför? För att när du sätter in toningen så glider du den kanske förbi kanten här. Och sen när du justerar så glider du in. Och smutsen som samlar sig här kommer hamna i toningen. Och då har du kontaminering på ovansidan. Det eliminerar vi genom att göra rent ovansidan av glas. Kollar man på rutan så även ovansidan av glaset riktigt smutsigt. Så allt det här skulle hamna i våran toning när vi glider den på plats. Är allting rent, då behöver vi inte bekymra oss för det. Så supernoga med renlighet. Okej, så nu ska vi göra rent insidan. Vi kommer köra upp rutan igen, men tänk på det här. Den här kanten kommer hamna upp i gummit här, i det smutsen. Så när vi tar ner rutan igen innan vi ska installera så torkar vi en gång till den här ovansidan. Så är det i och med att vi inte har tillgång till våran skrubb så är det här en alldeles utomordentlig skrubb. Så det vi vill göra är att vi vill rycka upp all smuts som finns ingrodd i rutan. Bilen är riktigt smutsig så kan man ta ett radblad. Som det här. Och spruta på såpavatten och ragblada hela rutan. Och då hör du när det knastrar, då vet du att det är någon skit som sitter ingrodd. Och då har ragbladet ut tills liksom, rutan inte knastrar mer. Den här rutan var ren i sig. Det är några repor här inne i rutan.
Det går inte att göra någonting åt. Jag har redan testat att skrapa dem med rakblad. Så nu är vi rent med svampen. Och så ser vi till att göra rent härifrån, ner hit. Och så en bit här nere. För att återigen, om vi glider toningen på platsen och den plockar upp smuts härifrån upp, så kommer det synas sprickar här. Det vill vi inte ha. Bara för att vi gör biltema toning så betyder det inte att vi ska slarva någonstans, utan vi gör precis som man gör med proffsfilm, och vi vill ha toppresultat. Det ska se ut som fabriksfinish. Så då lägger vi ner tid på att göra den riktigt, riktigt ren. Till våran skrapa så använder vi den här spackel... Vad heter det? Spackel någonting. Jag kommer länka den i beskrivningen. Så det jag har gjort är att jag har skurit den på hälften, och sen har jag skurit ett snett snitt upp så att jag kommer djupare in. Och det funkar faktiskt förvånansvärt bra. Jag tror inte att den skulle vara så här bra. Men så det vi vill göra är att nu har vi luckrat upp smuts. Så nu tar vi det här inifrån och så kör vi det åt sidan. Så nu hamnar smutsen här. Och det måste man ha i tanken. Man tänker hela tiden på kontamineringen, vart den hamnar. Så att om man låter det bara vara nu och sätter in toning som det är, så kommer all smuts här synas. Så att vi kommer göra rent på sidan också. Och det är nu det jag kommer till att få bort det här. Så i ett drag så vill vi få bort all smuts härifrån. För att komma åt och rengöra det här så tar vi våran hemmagjorda snittade multiskrap, eller vad det heter. Så det vi vill göra nu är att vi vill med trycket av vattnet skölja ur kanterna här. Och vi vill att smutsen rinner ner för rutan. Och då vi kör in den här så att vi får upp hålet. Och så gör rent här. Har vi gjort grundarbetet, så nu gör vi om processen. Den kanske, ja, tills du känner att den är riktigt ren. Jag brukar köra 3 gånger. Då vet jag att den är 100% ren när jag ska in filmen sen. Men innan jag sätter in filmen så kommer jag göra rent den en gång till, för säkerhets skull, för vi vill ha toppfinish. Så nu gör vi rent den ett par gånger till. Nu är det tråkiga gjort, rengöringen. Nu ska vi göra mall av rutan. Vi kommer göra den en gång till innan vi sätter in, så att lite mer rengöring kommer det bli. Så nu har jag spridat på lite vatten så att vi får filmen fästa. Det är Biltemas 15% film. Så sättet jag föredrar att göra, man har fabrikskant härifrån och härifrån. Jag gillar att glida upp den på den här gummilisten. Ungefär kanske halvvägs upp på den. Det brukar vara lagom mycket foder över för att stoppa in bakom listen. Viktigt att komma ihåg det här, och har ni inte sett min första video om toning, se den. Det är om hur filmen krymper. Så filmen krymper bara på det här hållet, den krymper inte på det här hållet. Så att när vi ska värma och forma den efter rutan, även om den ser platt ut, så är det en kurvning till den. Och vi ska forma filmen efter den kurvningen. Så vi vill ha våra fingrar här nere. Och får vi dem här ute på sidan, så de kommer aldrig krympa. Så som sagt, se den första videon om ni inte har sett den. Där jag går igenom exakt i detalj vad jag fingrar, hur de krymper och varför. Men här är vi nu. Det vi ska göra är att vi ska ta ficklampa här underifrån. Vi kan ta och skära av överskottet här uppe. Trimma av den. Vi kan trimma lite kortare här.
Så det finns de som skär med kniv här i kanten, skjuter över toningen lite grann, skär i kanten här och då har man sin, sin mall. Jag gillar ju inte att göra det. Största anledningen till det är att det är stor, stor risk att du skär i gummilistan som är här runt. Och vi jobbar med väldigt, väldigt dyra bilar. Och vi, det får aldrig någonsin vara skada på våra kundbilar. Så det jag gör, föredrag, det är att ta ficklampan. En guldpenna. Så lyser man, kom lite. Kom som man ser från där hållet. Så det jag gör är att markera precis på gummilisten som är bak. Så jag markerar alltså precis här i nästan i mitten mot den här kanten. Och det är där jag kommer skära av den. Så du sitter, sätter några stödlinjer. Det jag kommer göra sen är att jag kommer ta filmen från rutan på ett glasbord, eller om du har ett stort garage och du har en glasruta, sätt upp det där och trimma där. Så det jag kommer göra är att jag kommer ta filmen från bilen. Jag kommer skära den någon annanstans så det finns ingen risk att jag på något sätt skadar en bil. Så nu när vi har gjort våra markeringar, viktigt att vi gör det innan man blöter ner filmen. För nu blöter vi ner den lite och vi vill sätta den på plats. För att vi kommer ta ner rutan för att skära överkanten. Och det vill vi inte att den glider från sin position. Så det är väldigt viktigt att få den att sitta här. Så det jag har gjort nu är öppnat upp så att jag kan trimma av den här överkanten. Och här är det viktigt att folien ligger mot kanten så bra som möjligt. Så det inte är några figurer är konstiga, för då kommer det att bli ett skär. Ju finare snitt man gör här, ju finare kommer det vara sen när vi sätter på rutan. Så vi tar våran biltemakniv. Den är jävligt trög. Vi klickar av bladet här för vi vill ha att kniven är så vass som möjligt. Tänk på att här bakom så finns det den här plasten. Så har du för långt blad så kommer du skära i den. Det vill vi inte göra. Så vi klickar av den. Tar ut precis så mycket blad vi behöver. Sätter den i överkanten. Och samma sak här. Vi vill inte skära i kanten. Okej. Och så nu när den är så här. Viktigt, när du river av den, riv den från filmen. Den kommer rivas jättelätt. Men drar du den åt fel håll så kommer den gå, dra och riva här. Men rycker du så här så är det ingen problem. Så nu har vi våran snygga linje här. Kniven fastnar lite grann. Och jag vet inte, de bladen vi använder, de är supervassa så det är som att skära smör. Det som är fördelen här är ju med att vi har ganska mycket utrymme här nere. Så kan vi glida upp den några millimeter till och dra ett nytt, snyggare snitt här uppe. Eller så vinklar man kniven lite grann så här. Och så drar jag ett fint och jävla. Okej, så fördelen med att ha mycket folie här nere är att man kan glida upp filmen lite grann, några millimeter, och dra ett nytt, snyggare snitt. Jag vill att mitt snitt ska vara 100%, för så här små hack som blir tyvärr av kniven, de kommer synas, speciellt när det är så här mörk toning på en ruta, så det är inte snyggt när man drar ner den. Så vi har ett nytt snyggt snitt. Och sen går vi över till bordet och så fixar jag de här linjerna här. Okej, så nu har vi den filmen på glasbordet. Vi har våra markeringar. Så det vi gör bara är att följa våra markeringar, snitta av. Tänk nu på att lägga linjalen på den sidan av filmen som ska trimmas av. Så att man inte lägger linjalen på den sidan som ska vara på rutan sen. För är det något litet gruskorn eller någonting och du glider linjalen på filmen så kommer den lämna märken. Men alltså den här biten ska slängas så då kan vi fritt fram lägga linjalen där. Dra vårt snitt. Dra ett annat snitt.
Nu blir det, jag vet inte om du får med det, om det syns, det blir små flikar här. Så det vi gör är att vi kommer runda av alla kanter. Varför man gör det är att, för att när du drar upp och ner utan sen så ska inte den flärpas upp. Så om du har en rak kant där så kommer den flärpas upp. Men om du tar och rundar av den så här, så då sätter du din nagel precis i kanten. Och så följer du nagelns form. Och så får du en rund och snygg kant så här. Jag får be om ursäkt för det svart bord och svart toning, men jag hoppas det kommer med till filmen. Så gör vi på varje kant. Så, och det vi gör nu, sista steget, är att krympa filmen. Och här blir det lite intressant. Jag ska visa tekniker som garanterat inte finns någonstans på YouTube, i alla fall inte på svenska. Nej, det finns garanterat på amerikanska sidor, men det, man gör någonting som heter double snap. Och det är jättesvårt att förklara, så jag visar det på bilen. Sen ska jag visa också hur man, när man sätter i toningen. Man ser ofta att folk tar tag i toningen med fingrarna så här. Och sen sätter den på plats. Det är big no-no. Varför? För att oavsett hur rena dina fingrar är, oavsett om du blöter ner dem och smutar på såpa. Det kommer lossna hudflagor, det kommer lossna fett från fingrarna. Du har nuddat någonting och det kommer med kontaminering. Så jag ska visa ett sätt hur man sätter in filmen utan att nudda limmet överhuvudtaget. Men först krymper vi den. Okej, så vi tar vattnet, sprutar på rutan. Så lägger vi emot filmen. Och så lägger vi den så den ligger några centimeter upp från gummikanten. För vi kommer värma filmen och det är väldigt lätt att komma åt med värmepistol och värma och ha sönder gummit eller försöka på något annat sätt. Glider man upp det så här så finns ingen risk att skada bilen. Så gör det. Nästa steg är att ta vår gummiskrapa och då ska vi framkalla fingrar. Återigen, vet du inte vad fingrar är? Kolla föregående video med den vi gjorde bakrutan. Så kort beskrivet, det är överskottsfolien som samlar sig här. Som vi kommer krympa för att ta form av rutan. Och när man lägger emot den så här så ibland så kommer de inte fram. Så vi ska tvinga fram dem. Så det vi gör är att vi lyfter upp filmen. Vi glider ner den så här. Som ett U. Vi ner den så här. Och det som hamnar här, det är den här överskottsfolien från kurvningen. Så jag har den här och här. Och det vi ska göra är att vi ska krympa den så att när vi sätter in den sen så har toningen samma form som rutan har. Så nu tar vi värmepistol och vi tar den här Biltemas monteringsskrapa. Och så värmer vi. Jag kommer värma uppifrån och så jobba ner. Och så när den blir som en zigzag eller som en orm så ser man hur den krymper ihop. Och då skrapar vi ner filmen. Sådär, och nu ligger den helt ner, men vi är inte nöjda där för det finns risk nu när vi sätter in toningen att det kommer fortfarande bubbla upp sig här nere och det är väldigt vanligt. Så det vi gör är något som heter double snap. Så det man gör är helt enkelt att man lyfter upp filmen igen, så här. Och sen lägger man ner den. Och då framkallar man lite mer film som man kan krympa. Och när vi har gjort det, då kommer det kommer bara klicka sig på plats och vi slipper bekymmer med någonting som lyfter och utan när vi skrapar in den sen på insidan så kommer den sitta 100%. Sådär, nu är den krympt till 110%, så den är krympt mer än vad den behöver vara krympt. Nu ska vi sätta in den, så vi lägger den först lite åt sidan, så ska jag visa vår position, vart vi ska sätta in den. Okej, så nu har jag tagit ner rutan kanske 5-6 cm. Det är så att när jag sitter från insidan så ska jag kunna se den översta kanten så att jag kan justera in filmen
Men det är precis så att jag ser den, så jag vill inte ta ner den mer än så. Och nu från utsidan så ska vi lägga på filmen. Så mallen är gjort, vi sitter så här. Det vi gör är att vi vänder den upp och ner. Och vi gör det, jag ska visa alldeles strax varför vi gör det. Men vi kommer ta av skitsplasten på filmen. Det jag kommer göra är att jag kommer också spraya vatten i luften så här. Det är också en sån här grej, för det finns damm som flyger runt i luften. Man sprayar lite vatten så har man tur och det är damm, och så kommer det komma i dropparna och falla ner till marken så här för att hamna på den film. Så vi gör allt för att det ska bli så ren installation som möjligt. Som sagt, är golvet dammigt och torrt, ta vatten och spruta ner. Är du osäker på om bilen är helt ren, spruta ner den här. Vi vill inte sprida damm omkring oss när vi rör oss. Det är samma kläderna och allting. Det är liksom, du kan spraya vatten överallt, vi vill inte ha damm. Okej, så nu har vi filmen här. Skyddsplatsen är fortfarande på. Jag har redan gjort rent en sista gång inne i bilen. Så det är att spruta på vatten. Se till att komma in med vatten i de här kanterna här. På nedre sidan. Och varför vi har filmen upp och ner, det är bara för att när vi ska ta upp den, vi tar av skyddsplasten nu. Så nu är skyddsplasten av. Nu är det väldigt viktigt att så snabbt som möjligt få in den i bilen. Och det man inte vill göra nu, man vill inte ta tag i limmet med fingrarna och lyfta in det. Och varför vi vänder den upp och ner? För att vi ska kunna ta med fingret här nere. Vi tar folien nerifrån. Lägger upp på våra händer och på så sätt så kan vi sätta in den i bilen utan att nudda limmet. Biltemas film är jättetunn. Det är enskiktsfilm. Så den är lite sladdrig. Vi gör det bästa, vi glider in kanten här inne, och det som är viktigt att tänka, den här handen får inte nudda någon panel, får inte nudda, absolut inte nudda handduken där. Så det jag har gjort nu är skapat ett litet veck på filmen så att jag kan glida ner andra sidan också. Disclaimer till det här, är det här är verkligen första gången jag gör det här med Biltema-film, och den är super tunn. Och det är lite mäckigare när filmen är så här tunn, och det är grejen för den krullar sig och den viker sig. Men nu är vi på plats och ingenting är skadat i filmen, det är det viktigaste när man sätter in dem. Kan man få veck och sånt där, och de försvinner inte, de syns verkligen igenom. Men det är väl kanske fördelen med Biltema-filmer, och den är mjuk, är att den är mer förlåtande när man ska sätta in den. Om du kommer lite närmare så visar jag överkanten vart vi ligger in den. Så vi vill ha filmen någonstans. Den ska inte kännas, när man drar med fingret så här på överkanten, så ska inte filmen kännas. Om man vill inte ha den för långt, man vill inte ha en sån här glipa. Man vill ha glipan så minimal som möjligt. Så vi sätter in den där vi vill ha den. Vi kommer skapa ut första såpan, och man kommer ha en chans på sig att justera in den. Så nu har vi tagit ut det värsta vattnet, så nu glider den inte på plats. Nu sätter den sig lite mer. Men det är fortfarande så att man kan justera in den så att vi har en minimal glipa. Vi vill inte känna filmen som här. Den får inte komma upp här. Den ska sitta precis. Precis underkant. Där. Och det är därför det var viktigt med att göra ett snyggt snitt här. Det är bara för att göra ett snyggt snitt här så kan vi lägga den så nära kanten så det kommer verkligen inte. Det kommer se ut som fabrikstoning, eller väldigt nära va. Det svåra är när man inte har, när jag inte har mina proffsverktyg, och verkligen pressa ut vattnet. För nu är man i ett läge där man
Allt vatten ska pressas ut så mycket som möjligt. Det jag brukar använda är den här. Och det är ett handtag på den för att man ska kunna verkligen pressa vattnet. Men nu är det så här. Jag har sagt att jag kommer sätta den perfekt utan några som helst proffsverktyg, för att det är inte verktygen i sig som gör en bra toning. Det är tekniken, det är rengöringen, det är hur man krymper filmen, det är hur man gör själva mallen. Det är det som är det viktiga. Vattnet, så länge man får ut så mycket vatten man kan, så kommer resten att torka. Men grus, smuts, dammkorn, de kommer aldrig torka. Så nu kör vi med en sån här och så försöker vi pressa så mycket som möjligt. Det är därför jag skar ner den en bit, så att jag kan verkligen lägga tryck på den. Så vi försöker pressa ut så mycket vatten som möjligt. Så jag har pressat verkligen allt jag kan ur rutan här. Den sitter, filmen. Nu är det fortfarande vatten kvar i kanterna här. Så det här är en spackelskrapa. Man måste vara försiktig, den är i hårdplast. Det finns risk att man repar filmen. Så vi vill inte vara här ute och skrapa den, utan vi vill bara trycka in precis i kanten här. Nu sitter filmen, nu kan vi dra upp rutan försiktigt. Och så kan vi trycka ut det sista här. Sådär, och varför vi gjorde den dubbelsnap, det är bara för att nu ligger filmen här 100% i och med att vi krympte den mer än vad som behövdes. Så trycker den sig själv mot rutan. Det som är kvar att göra nu, jag torkar rent panelen. Sätta i tillbaka den här listen. Och nu ligger filmen under listen. Torka av försiktigt där, för även om toningen är på plats så finns det en risk att när du drar med trasan att du drar upp filmen. Har du använt för mycket såpa så är den inte klibbig. Den kommer klibba sig fast inom några timmar. Men just nu så är den för färsk för att liksom tryckas på. Så jätte försiktigt torka av. Så går vi till andra sidan och så kollar vi slutresultatet. Så där, nu sitter tonen på plats. Vid sista inspektering, vi kollar så att vi har tryckt ut allt vatten. Och det har vi gjort, förutom här har vi två vattenfickor. Och så trycker vi till med våran spackelspade. Sådär. Det är perfekt resultat. Ingen kontaminering. Det är en repa här, men det är repa på glaset. Det är inget man kan göra åt. Tittar man på kontaminering, det finns inga prickar, det finns inga väck. Det ser ut som verkligen som fabrikstoning. Och det är ju det som... Det är det som jag säger. Det är kanske lite fjantigt att jag gör det med spackelspade och jag gör det med någon gummigrej. Poängen är att det är tekniken som gör en perfekt toning. Det spelar ingen roll vad det är för film, det spelar ingen roll om du har proffsverktyg eller inte. Har du rätt teknik så kommer du få en riktigt bra toning. Så gör som jag gör så kommer det bli så här bra. Det vi kommer göra är, vi kommer klippa det här klippet här och sen kommer vi göra bakruta. Till nästa klipp, för det blir alldeles för långt. Jag vet inte hur långt det här klippet blir, men förmodligen väldigt långt. På bakrutan, det som är intressant med sedanbilar är att få in filmen från bakrutan in i bilen och så få den på plats utan att få någon skit i den, ingen kontaminering. Och det vi ska göra är något som heter back row. Väldigt, väldigt intressant teknik. Jag tror du kommer verkligen uppskatta den. Så i liksom stora drag, det man gör är att man rullar ihop den på ett speciellt sätt för sen rulla ut den på insidan. Och det blir också perfekt finish. Se till att prenumerera. Ge oss en like. Som sagt, jag är professionell folierare. Jag tjänar pengar på det här. Och på min fritid så ger jag bort alla mina tips. All min kunskap som har tagit mig år och tusentals sådana här rutor att ta fram. Det ger jag bort helt gratis. Det gör jag för era likes. Så se till att ge oss en like. Prenumerera och kommentera om det är någonting mer ni vill se. Så kommer vi spela in hur man gör bakruta och få in den i en sedanbil.